Hej och varmt välkomna tillbaka till Swedron. Utbudet av C-klassade drönare växer allt mer och som en liten uppföljare kan vi väl säga till vår väldigt populära video om C-klassning av drönare så har vi nu samlat på oss så många C-klassade drönare som vi bara kan från DJI. För allt från hobbyanvändare till professionella yrkespiloter för att ge er vad som förhoppningsvis blir den mest omfattande sammanfattningen och jämförelsen av C-klassade drönare på hela YouTube in i 2025. Vi ska faktiskt jämföra funktioner och användningsområden mellan de olika modellerna inom varje C-klass så att du enkelt kan välja just den drönare som passar dig och eventuellt din verksamhet allra bäst. Vi kommer att gå igenom drönare från underkategori C0 upp till C3 i dagens video. C4 omfattar mycket ovanliga drönare med väldigt specifika egenskaper och begränsningar. Medan C5 och C6 bygger på specifika krav alternativt modifieringar av redan C2 eller C3-klassade drönare för flygning enligt så kallade standardscenarion inom specifika kategorin. Och det här är något som vi istället kommer att gå in mer på i en framtida video. Innan vi går vidare, glöm som vanligt inte att prenumerera på kanalen, klicka i ringklockan för notiser om när vi släpper nya videor och följ oss jättegärna på sociala medier när du ändå håller på. Vi har ju, som ni ser, en hel del drönare och mycket att prata om idag, så vi slösar ingen mer tid utan cue intro och så dyker vi ner i C-klasserna. Häng med! Vi börjar längst ner med C0-klassen. Här hittar vi de drönare som förknippas med allra lägst risk med bland annat en vikt inklusive nyttolast på under 250 gram. Och som kan välja att flygas både utan drönarkort och direkt över enstaka personer. Dock aldrig över folkmassor, glöm inte det. Först på listan så har vi DJI Neo. Den allra minsta, lättaste och billigaste drönaren på bordet med en vikt på bara 135 gram. Den utmärker sig dels genom den här krocksäkra designen med inbyggda propellerskydd. Men framför allt genom att erbjuda många olika intuitiva sätt att kontrollera och lära sig flyga drönare. Från helautomatiska flygmönster och motivföljning med hjälp av AI, till att styra den med telefonen över wifi, till medryckande FPV-drönarflygning med glasögon och rörelsekänslig handkontroll. Valet är ditt. Ingen superkvalitet i kameran, ganska dåliga prestanda i måttliga vindar. Men en riktigt rolig och framförallt billig drönare om du bara är ute efter en leksak, kanske nöjer dig med att posta dina bilder och vloggar på sociala medier och eventuellt som ett första smakprov på FPV-drönarflygning. Och så är den väldigt gullig också, framförallt när den landar automatiskt bara genom att du sträcker fram handen så här. Om du inte är för klumpig då, vill säga. Oh. Om du är intresserad av Neo så rekommenderar jag väldigt starkt att du tittar på våran YouTube-video från i höstas som ni hittar nere i videobeskrivningen och via länken här uppe. Ett väldigt starkt alternativ till Neo är DJI Mini-serien som i dagsläget utgörs av 3 stycken modeller beroende på vilka krav som du har på kamera och flygintelligens. De här 3 modellerna är Mini 4K, Mini 3 och Mini 4 Pro. Mini 4K ersätter den tidigare Mini 2 SE och för många som letar efter sin första drönare så kommer valet att stå mellan den här och DJI Neo. Mini har inte den krocksäkra designen från Neo och kan inte heller flyga som en FPV-drönare. Men den erbjuder istället en treaxlad gimbalstabilisering medan Neo är mekaniskt stabiliserad i tiltaxeln eller den vertikala axeln men bara elektronisk stabilisering för horisonten. Och detta tillsammans med den i jämförelse större och tyngre designen i Mini gör att den presterar bättre i måttlig vind jämfört med Neo. Mini 4K har också mycket bättre bildkvalitet med skarpare detaljer i kameran jämfört med Neo, både i video och stillbilder. Där Mini 4K också kan fota i RAW-format medan Neo bara kan fota i komprimerad JPEG. Så kortfattat, vill du ha mjuk, följsam och stabil video, framförallt i lite sämre vindförhållanden, och prioriterar bildkvalitet, välj definitivt Mini 4K. Vill du ha en drönare med avancerad automatik och där flygupplevelsen och lekfullheten snarare än kanske filmning och fotografering är i fokus, då har du troligtvis mer roligt med Neo. Vidare upp i pris så hittar vi mellanmodellen Mini 3, som framförallt har en ännu bättre kamera jämfört med Mini 4K, med större och mer ljuskänslig sensor och optik,
högre upplösning. Vi har så kallad Dual Native ISO, vilket ger oss möjlighet att få lägre brus vid filmning kvälls- och nattetid. Stöd för HDR-video samt även kan rotera till att fota och filma vertikal video i full upplösning. Om du ställer högre krav på kvaliteten i dina stillbilder och filmer så är det definitivt värt att i alla fall överväga Mini 3 över Mini 4K. Vi har också en lite längre batteritid på maximalt 38 minuter jämfört med maximalt 31 minuter i Mini 4K. Och sist men absolut inte minst så har vi Mini 4 Pro-modellen. Där själva kamerahårdvaran är väldigt lik den som sitter i Mini 3, men där videofunktionerna är betydligt mer avancerade. Vi har bland annat möjlighet att filma riktig slow motion video i 4K upp till 100 bilder per sekund. Ännu bättre bildkvalitet tack vare en kraftfullare bildprocessor och högre datahastigheter. Och vi hittar också en så kallad D-Log M-färgprofil för professionell videoproduktion och bildbearbetning. Övriga skillnader ligger i ett inbyggt internminne på 2 GB utöver SD-kortsplats såklart. Ett modernare och kraftfullare signalöverföringssystem samt en mer omfattande uppsättning sensorer runt drönaren jämfört med Mini 3 och Mini 4K. Och det här så kallade omnidirektionella vision-systemet, det ger oss dels högre omgivningsmedvetenhet, tryggare och mer precis manövrering kring hinder under autonom flygning och return to home, men möjliggör även ett flertal automatiska och intelligenta flyglägen och trackingfunktioner som underlättar framförallt vid filmning av motiv i rörelse. Sammanfattat så är Mini 4 Pro det klart bästa valet för kräsna hobbyfotografer och även arbetande fotografer och kreatörer som behöver så mycket proffsfunktion som bara möjligt i en 250 grams drönare. För mer detaljer om Mini 4 Pro och dess kamerasystem så får du gärna se våran video om Mini 4 Pro som du hittar här. Sen så kommer vi till DJI Flip som är en sorts märklig hybrid skulle man kunna säga mellan Neo och Mini 4 Pro. Fast med en prislapp som ligger närmare Mini 3. Flip får sitt namn från den här hopfällbara designen. Fäll bara upp armarna så här så startar drönaren automatiskt. Precis som Neo så har vi inbyggda propellerskydd som ger en extra trygghet. Och Flip ärver också möjligheten att användas helt och hållet utan en fysisk handkontroll. Vi har nämligen samma AI-baserade motivföljning, quickshots-funktioner och start och landning direkt från handflatan som vi har med Neo. Men till skillnad från Neo så har vi faktiskt en riktigt bra kamera den här gången med en treaxlad stabilisering. Faktiskt på pappret mer eller mindre lika avancerad kamera och videospecifikationer som i Mini 4 Pro. Den enda nämnvärda kamerafunktionen som du egentligen går miste om i Flip jämfört med Mini 4 Pro är den roterande kameragimbalen. Så ska du ta vertikala bilder med Flip direkt ur kameran så får du istället beskära bilden. Du får inte heller det mer avancerade sensorsystemet i Mini 4 Pro med de extra halv- och helautomatiska flyglägena som det innebär. Och rent flygmässigt så föredrar vi definitivt att flyga med Mini 4 Pro som både låter mindre i luften och presterar bättre i vinden med stabilare video framförallt i låg fart. Kortfattat lockas du av de mer lekfulla och handsfree-inriktade flygfunktionerna i Neo men inte vill ge upp kamerakvaliteten. Då skulle Flip kunna vara någonting för dig. Om du är mer fokuserad på själva fotograferandet och filmandet med traditionella spakar eller ska använda drönaren som arbetsredskap, då tycker vi att Mini 4 Pro är ett bättre val. Och den tar också upp mycket mindre plats i en kameraväska när du fäller ihop den. Går vi vidare till C1 så är det här kravet på drönarkort börjar gälla och regelverket är generellt mer restriktivt vad gäller friheten att flyga nära och direkt över människor. Men den maximala vikten går ju också upp till under 900 gram, vilket såklart innebär färre begränsningar i hårdvara och funktionalitet. Här hittar vi DJI Air 3 och Air 3S, samt DJIs mer hardcore FPV-drönare Avata 2. Bland modeller som nu utgått, men som dessförinnan har givits officiell C-klassning antingen från fabrik eller genom att retroaktivt C-klassa drönaren själv, hittar vi också föregångaren Air 2S, Mavic 3 Classic samt ursprungliga Mavic 3, både i standard- och sinutförande. Vår guide till att C-klassa Mavic 3 hittar du nere i videobeskrivningen. Både Air 3 och Air 3S erbjuder en betydligt längre batteritid än minifamiljen, cirka 40-46 minuter i bästa fall, och presterar naturligt bättre i hårda vindar, framförallt motvind. Vi har ett större internminne på 8 GB respektive 42 GB i Air 3S, jämfört med Mini 4 Pro. Och viktigast av allt så hittar vi 2 olika kameror i Air 3 och 3S.
en primärkamera eller vidvinkelkamera samt en telekamera. Telekamerorna är mer eller mindre identiska, men primärkameran i R3S har en större sensor och ännu bättre bildkvalitet än R3, framförallt i sämre ljusförhållanden. Slow motion-egenskaperna i R3S har också vässats till lite jämfört med den vanliga R3. Både R3 och R3S har sensorer runt hela drönaren, precis som Mini 4 Pro. Men R3S som jag har här adderar till en LiDAR här fram i fronten som kraftigt förbättrar drönarens möjligheter att navigera automatiskt nattetid. Vi skulle faktiskt säga att R3S är den mest prisvärda och kompletta allround-drönaren just nu och verkligen en sweet spot, framförallt för stillbildsfotografer men även för filmning om du inte har allt för höga krav på professionella videospecifikationer. Byter vi fokus till Avata 2 så är detta the choice på marknaden för FPV-drönarflygning idag. Om du vill ha en helt och hållet startklar, fullutrustad och nybörjarvänlig lösning som både är kraftfull och riktigt, riktigt rolig att flyga. Kamerasystemet och kamerafunktionerna är på nästan samma nivå som Mini 4 Pro och håller för mer professionellt filmskapande. Batteritiden håller också i upp till 23 minuter och vi har 46 GB inbyggt internminne om du skulle glömma SD-kortet. Parar du ihop den här med de här utmärkta DJI Goggles 3 FPV-glasögonen och FPV 3-handkontrollen, alternativt den så kallade RC Motion 3 som är en väldigt intuitiv rörelsekänslig kontroller, så får du en väldigt beroendeframkallande FPV-drönarupplevelse. Det kan jag lova. Går vi över till C2 så hittar vi dels Mavic 3 Pro-serien på consumer-sidan, Mavic 3 Enterprise-serien på Enterprise-sidan och vi hittar också här den större Matris 30T som ligger precis under 4 kilos taket för C2. Men framför allt så hittar vi också den sprillans nya och banbrytande Matris 4-serien som vi precis har gjort en video om. Mavic 3 Pro har det mest avancerade och omfattande kamerasystemet av alla DJI-drönare i consumer-segmentet. Vi har 3 stycken separata kameror här, varav en riktigt grym primärkamera med en stor 4/3-sensor och 24 mm vidvinkel som utvecklas i samarbete med Hasselblad. En 70 mm medium-telekamera, väldigt lik den vi hittar i R3S. Samt ytterligare en längre telekamera på motsvarande 166 mm. Som förvisso inte imponerar lika mycket vad gäller bildkvalitet, men gör att du kan komma riktigt, riktigt nära motivet och få fantastiskt djup i bilden vid panoreringar. Mavic 3 Pro kommer också i ett så kallat sinneutförande med en inbyggd SSD-hårddisk på 1 TB och möjlighet att filma i Apple ProRes, som är en professionell videokodec som används mycket inom filmindustrin. Både Mavic 3 Pro och Pro Sinne kan också filma i äkta loggfärgprofil för seriös färgbearbetning och matchning med andra professionella filmkameror. Mavic 3 är definitivt valet för heltidsfotografer och filmare som vill ha kamerakvalitet och videoegenskaper mer i linje med en professionell systemkamera. Sägas bör dock att Mavic 3-plattformen börjar åldras lite grann nu och om du inte arbetar regelbundet med att filma drönarvideo för större produktioner så får den faktiskt väldigt tuff konkurrens, anser vi, av den mycket billigare R3S som dels känns modernare men fortfarande erbjuder väldigt hög bildkvalitet både för stillbilder och video. Skiftar vi fokus över till Enterprise-sidan så börjar vi med Mavic 3T och 3E som ni ser här, som delar mycket av utseendet och flygegenskaperna med Mavic 3 Pro, men är skräddarsydda både i hård- och mjukvara för industriella applikationer. 3E-modellen den har en högprecisionskamera med stor sensor och mekanisk slutare och är optimerad för högeffektiv mapping och 3D-modellering, medan 3T-modellen istället är optimerad för inspektion, eftersök och räddningstjänst med sin högkvalitativa termiska kamera. Vi hittar även en PSDK-port här på ovansidan som kan användas för att montera antingen en högtalare alternativt en RTK-modul som ni ser här, för mer precis positionering och absolut noggrannhet under mapping. Om du är verksam inom några av de verksamhetsområden som jag precis nämnt och vill ha den mest portabla lösningen för drönarflygning så är både Mavic 3E och 3T ett väldigt pålitligt och kostnadseffektivt alternativ.
Matriz 30T är en betydligt större och tyngre drönare som ni ser och kan kortfattat ses som ett alternativ till Mavic 3T om du behöver flyga i regn och allmänt mer extrema väderförhållanden. Förvisso inte alls lika portabel som ni ser som Mavic 3T. Och storleken och vikten innebär en kortare flygtid. Men det är också en mycket kraftfullare maskin med redundans i form av dubbla sensoruppsättningar, dubbla batterier med hotswap-funktion, det vill säga att du kan byta batterier utan att behöva stänga av drönaren, en kraftfullare zoomfunktion samt en inbyggd laseravståndsmätare. Vi älskar också den här riktigt välbyggda och konfigurerbara RC Plus handkontrollen, som har en större och mer ljusstark skärm jämfört med RC Pro Enterprise-kontrollen som följer med Mavic 3E och 3T. Välj M30T om du behöver en drönare med både värmekamera och IP-klassning samt allmänt högre prestanda i riktigt tuffa förhållanden. Och till sist så har vi då Matriz 4-serien som pris- och storleksmässigt ligger närmare Mavic 3 än Matriz 30-serien men erbjuder en kombination av kamerakvalitet, hårdvara och mjukvara med riktigt avancerad AI-funktionalitet i spetsen som överträffar både Matriz 30 och Mavic 3 Enterprise. Det här är nästa generation av Enterprise-drönare från DJI och förutsatt att du inte behöver IP-klassningen som du får med M30T så rekommenderar vi verkligen att du tar dig en närmare titt på Matriz 4, förslagsvis genom att se vår videointroduktion från början av januari. Länk i videobeskrivningen och här uppe. Så kommer vi till slut till The Big Guns C3-drönare som är maximalt vad som får flygas under kriterierna inom den öppna kategorin. Här hittar vi DJI Matriz 350 RTK på Enterprise-sidan samt DJI Inspire 3 på proffsidan som är valet för filmproduktionsbolag och ambitiösa videokreatörer. Flaggskeppet Matriz 350 utmärker sig från de mindre Enterprise-drönarna i C2-klassen, framför allt genom förmågan att lyfta tungt och anpassa och skräddarsy payloaden eller nyttolasten i nästan obegränsad utsträckning beroende på uppdraget. För mappingändamål till exempel så kan vi montera en Zenmuse P1 som är en fullformatskamera med extra hög sensorupplösning eller som vi ser här LiDAR-modulen Zenmuse L2 för ultrahögupplösta markmodeller och överlägsen penetrering genom tät skog. Vi har också den här Zenmuse H30T med en superzoom och extra högupplöst termisk kamera som kan mäta temperaturer hela vägen från minus 20 upp till 1600 grader. Och utöver de här så finns det även specialiserade nyttolaster från tredjepartstillverkare via OpenSDK som till exempel spotlights och gasmätare. Matriz 350 flyger också riktigt länge med sina stora batterier upp till 55 minuter på en full laddning och är oerhört stabil och ihärdig även i riktigt starka vindar och nederbörd. Avslutningsvis så har vi då Inspire 3 som vi också har gjort en utförlig video om på kanalen, men i korta drag så rör det sig om en flygande filmkamera av Hollywood-standard med olika objektiv som kan skruvas av och på, video upp till 8K i 75 bilder per sekund i förlustfritt RAW-format och en hel uppsjö av funktioner specifikt anpassade för filminspelning och koordination med större filmteam, till exempel förmågan att utföra komplexa och repeterbara manövrar med avvikelser på centimeternivå för omtagningar, eller den här transformerande designen med full 360 graders kamerarotation och förmåga att hantera drönare, kamera och fokus individuellt via olika handkontroller från olika platser. Det var många drönare att gå igenom i en video. Nu hoppas vi dock att du har stenkoll på vad som skiljer alla de här modellerna och produktfamiljerna åt och vilken lösning du bör titta på för ditt företag, hobbyverksamhet eller dina fritidsaktiviteter. Alla de här drönarna som vi har visat upp i den här videon, med undantag de som officiellt har utgått, finns att beställa i våran webbshop, listade under respektive C-klass. Och har du några frågor som du inte har fått svar på i den här videon är du som alltid varmt välkommen att ställa den antingen i kommentarerna nedan eller dra iväg ett mail till oss på info@swedron.se så försöker vi svara så snabbt vi bara kan. Vi kommer också lista alla modellerna i videobeskrivningen och försöka hålla den listan uppdaterad i takt med att nya modeller släpps på marknaden. Stort lycka till nu med ditt drönarköp, flyg försiktigt som alltid och så ses vi i nästa video.